Framtiden, den handlar om att skapa en ännu bättre balans och hitta ett samspel mellan människan, mänsklig kultur och naturen. Och det är det som vi uppmärksammar idag med den här invigningen. Jag känner mig både glad och stolt att stå här på scenen idag och få vara med om invigningen av Faunapassagen. Jag läste det bästa som har hänt Emån på drygt 100 år. Jag tänkte visa den första havsöringen som vandrade upp och fångas på bild i fiskräknaren. Den är 88 centimeter lång. Fantastiskt. Men det är inte bara havsöringen som har gått upp. Om jag tar några exempel så har vi idern, abborren, mört, lax har gått upp också. Vi har det där i oss. Av någon anledning så har vi förmågan att verkligen kunna älska naturen och kunna tycka om de andra varelserna i den. Och det är ingen självklarhet. Och jag tycker det är fascinerande att vi har det. Och det är också därför vi är här idag, kan man ju säga. Om vi inte hade älskat naturen, så många av oss, så hade vi inte brytt oss om att göra en sån här förbifart. Eller struntat i det, såklart. Och det leder ju på sikt till stora kollapser som inte vi människor klarar av heller, förstås. Vi är en biologisk varelse som ska sitta ihop med allt. Men nu har vi kämpat och fått fram den här. Och inte nog med det, så är det här inte bara liksom en liten faunapassage. Det här är ju en av de finaste faunapassager vi har förbi ett kraftverk i Sverige. Det här är ju exemplariskt fint. Det måste vi säga, att den här vandringsvägen, så borde det se ut överallt. Det är så oerhört bra. Jag har ju förmånen att kunna stå här i lite två olika roller faktiskt. Dels som södra medlem. Och som södra medlem så känner jag en fantastisk stolthet, måste jag säga. När man står inför en sån här miljösatsning som det är här. Jätteglad för det. Och sen står jag här också som kommunstyrelsens ordförande och en representant för bygden. Och då känner jag ju kanske framförallt tacksamhet för att vi har ett företag som Södra som går före på det här sättet med miljösatsning. Det här är ju en satsning som betyder mycket för bygden, tror jag. För mig är det också väldigt naturligt att Södra än en gång, måste man säga, ligger i framkant med sina miljösatsningar. För det här, tror jag, det ligger i skogsägarens själ och hjärta. Så gör det här kärleken och hänsynen till naturen och ens omgivning. Det är någonting som vi har gjort under väldigt lång tid. Långt innan det blev så att myndighetskrav och så vidare, så har vi alltid engagerat oss i vår skog och vår miljö. Det här för mig är ett exempel på den vägen som jag tror vi måste sikta mot framåt. Symbios mellan natur och industri. Det är inte antingen eller, det borde och. Att den utformning av den här fiskevägen har blivit så här, det är faktiskt ett samspel där vi som egentligen utifrån köpet hade ett åläggande. Vi måste anordna någon vandringsmöjlighet. Vi tog in expertis, vi lyssnade. Vi hade många som kunde bättre än vi. Som finns i Emånförbundet, som finns i myndighet, som finns i andra intressenterna. Och så småningom blev det den lösning som jag idag skulle klassa som bästa möjliga teknik inom det här området. Det är precis så som vi försöker investera även i våra bruk. Och på det sättet är det motiverbart att vi måste göra och visa exempel på bästa möjliga teknik. Här tycker jag har vi ett konkret exempel där vi kan exemplifiera och visa väldigt konkret när vi pratar hållbarhet och framåttänkt. Det finns någonting som vi är stolta och glada för att vi kan visa. Vid sidan av allt det som vi gör utöver det här inom det här området, men som är betydligt svårare att
visa upp och kommunicera. Här har vi det väldigt tydligt. Ni sa allihopa som ni kom i morse i mingel. Många som hade inte trott att det var möjligt. Men om man verkligen tror på sin sak, man sätter sig ner, man jobbar med frågan. Det mesta är möjligt, även det otänkbara. Härmed förklarar jag Fauna Passagen invigd!